Ja, hej och välkomna då till Duel The Gamings söndagsvideo. Vi har en råtta med oss idag som heter Pixel. Och min kära sambo och flickvän Kimmy Power är här också. Softies kommer lägga upp en film senare under dagen, under eftermiddagen, typ klockan 17 tror jag. Och det blir ett hemligt spel. Jättekul spel, jättebra video blir det. Och nu den här dagen kommer upp två videos alltså. Så vi kör single player söndag. Och jag kommer köra Octodad den här söndagen och troligtvis söndagar efter det också. Jag kan inte lova att det blir två videos varje söndag. Men är råttan kvar? Nej, och borta. Okej. Vi kan rikta lite här så du också hörs in the microphone om du vill vara med här. Och sen ska vi ställa hunden, vilket jag glömt. Det är dåligt förberett det här. Nej, det är inte alls det. Det tog jättelång tid. Ja, fast det är mycket som jag inte tänker på. Ja, vi tar en halvtimme. Det blir svinbra. Så får vi sätta reklam där vi kan då. Så! Halvtimme! Ljust. Kul. Kul. Kan du beskriva lite om Octodad? Ska jag beskriva? Ja. Okej, ja, det är en bläckfisk som lever i människovärlden. Och han är en helt normal människa. En helt normal man, ska jag säga. En helt normal man, ja. Ja. Är han verkligen det? Han lever som en människa, fast han är en bläckfisk. Ja, men han lever ju som en helt normal man, liksom. Fast han har ju sina vardagliga problem, liksom. Ja. Som men, typ där. Där. Ja, precis. Han har lite svårt att röra sig. Och han har ju en jättesnygg mustasch, som vi ser där. Men det är lite svårt att just vara en människa om man är en bläckfisk. Nu ska vi öppna kabinettet här. Oj! Och man styr det här bara med musen. Ja, jag tycker det är så jobbig styrning liksom. Så, nu har vi gått fram så. Men, go out the door. Stop that car. Och så ska vi, men släng den. Ska vi öppna den bara. Det går bra där, Kimmy. Mm. Nej, men släpp dörren. Det är alltså idag vi ska gifta oss, du och jag. Oh my god. Ja. Find and wear your tux. Okej. Ska vi in här då. Det gick bra. Så här har vi alltså en liten kostym vi ska ta på oss. Genom att vi... Fan då! Så. Awesome. Jättefint. Everything is awesome. Everything is... Dandy. Yeah! Åh, ballonger! Ballongs! Jag har lärt mig ett trick här när man ska gå. Kan man göra så här. Det är också min specialdans när jag blir uppbjuden på dansgolvet. Jaha, i verkligheten? Mm. Ja. Vilket aldrig händer. Men... Nördar får inte dansa, de står bara i hörnet. Men man kan dansa i ett spel, det är ju tydligt nu. Ja, ah, just det. Och i... men, stol! Nej, jag måste ha en nyckel. Unlocked hold door. Ja, det var nyckel på den här. Oh, kom igen, Lena! Där! Det går iväg här. Ja, vad säger vi om det här spelet då, Kim? Att det är väldigt roligt. Det är du som spelar, så det borde du säga. Ja. Men du har ju sett igenom nästan hela spelet. Och jag har ju spelat igenom det en gång. Mm, men det var ju bra också. Ja, det var jättefin teckning här rösten. Ja, en glad ballong. Ja, ska titta lite på den här. Kan ta med den kanske. Men när du tittar på den ska jag stänga slottarna. Okej! Okay. Råttan ska inte vara ute, nej. Hej då, råttorna! Ja, ska gå in. Jag ska slänga av med den här bara. Så. Ja, det är som sagt, det är ju bröllop idag och då är det ju väldigt, väldigt viktigt att man beter sig som en människa. Take down the tie. Vad då för tie? Kan man... Ja, var det en tie där borta? Eller ska jag öppna? Eller du ska ställa någonting in. Där! Just det. Ja, oh, där var den! Vad heter han? Det är Cthulhu. Ja, just det. Det är ju min ärkefiende från havet. Nej, jag vet inte. Jag ser han mick mitt i ansiktet. Ja.
ser inte mycket. Men jag vill inte ha presenten! Vill jag ha den? Jag vill ha den! Men... Kan du inte gå längre ifrån? Jo, det kan jag. AJ! Den ligger där. Där! Men vad är det för musik? Jag hör inte. Den är... Ja, men det är, de väntar på mig, ja. Just men, det. Nu ska jag sätta på den här, så. Åh, fint. De väntar på mig, jag måste gifta mig! Jag måste gifta mig nu! Man, varför lägger man... Va? Det ligger presenter i vägen. Hatten! Jag måste gifta mig nu! Wow! Så är det. Ja, det såg jag faktiskt. Oh. Okej. Okay. Oh, just det. Vad var det? Fisk? Nej! Det är en fisk där. Jag ska rädda dig, fisken! Du kan inte ta den. Jo, det är... Nej. Varför ligger det bananskal i kyrkan? Och varför fastnar min... Du ska göra bort dig. Armen! Släpp fisken, David. Armen! Så. Akta så inte får för många blickar på dig. Ja, det... Det är nog för sent. Hej, hej! Honey, where's the best man? Men varför skulle du ha en fisk med dig? Det är en piraya till och med. Varsågod! Nej men, släng den. Nej, vart? Ringen ja, just det. Var inte den här i? Där. Diamanter och skit här i. Varför ligger det där? Det är såhär, och sån här octopus-pengar liksom. Ja. Åh, tack min fru. Ta den här. Nej, du ska ge den. Ja, där. Titta. Ring på hela armen. Det är... Jag behöver inte ens titta. Så proffsig är jag. Ja. Men! Ja! Han är så söt. Jag klarar det. Åh, oh, jag får styra här. Vill du höra låten? Ja, det är den ja. Ja. Yeah. Väldigt irriterad med den här. Alltså. Men den borde väl höras i alla fall. Ja, ja, oh ja, det hörs bra. Jag tror det hörs bra i alla fall. John Murphy. Kan vi hoppa över det här? Nej, jag tror. Nu. Octodad. Mm. Nobody suspects a thing. Ja, det här är ett jättefint intro i alla fall. Mm. Wee! Vad har du gjort idag? Jag har varit ute på stan och ätit glass. Jag ville ha en taco-glass men tog en Magnum istället för tacon fanns inte. Nej, eller det finns ju något. Ja, inte där vi var i alla fall. Är det bara jag eller är det varmt här? Det är varmt. Det är faktiskt varmt. Det är ju för att det är sommar. Nej, det är inte. Jo, men jag kan tro det. Det är jättefint väder. Mm. I lördags i alla fall. Ja, precis. Igår menar du? Ja, i lördags. Ja, just det. Ja. Så idag när den här videon kommer upp, då har jag inte gjort särskilt mycket. Då ligger jag säkert och sover. Det ska bero på när du lägger upp den videon. Vid fem? Ja, vid fem. Ja, på kvällen. Nej. Eller? Nej. På morgonen. Ja, softis skulle göra på kvällen. Ja, nu, han är trött. Han sover i kostym. Ja, ja, ja. Nej, jag måste... den bilden där uppe. Ja, den är fin! Nu ska vi se, nu måste jag trycka av den här skiten. Så, ja, jag fick med mig hela den. Jag tycker det är så kul. Vad ligger i lådan? I lådan... ligger en kostym. Det ska vi ha. Här då. Här är kostymen. Likadana hela tiden. Ja, bort med det. Nej, slips! Det stod typ bästa pappan eller någonting, tror jag det stod. Gjorde du? På slipsen, ja. Ja, number one dead. Ja, vi ska titta. Åh, nej men... Yay! Det är såna gömda grejer, kanske. Ja! Ja. Det fick jag ju inte sist. Nu ska jag bara sätta mig i stolen för jag är otroligt trött. Du är jättetrött. Ja, nej, jag skiter det. Men, hör du? Och det där, den gamla banan. Här har vi... Jaha, jag fick med mig hela... Ja, nej men... Jag ska till köket står i alla fall. Är det badrum här inne eller? Men vem har en lampa mitt för en dörr? Nej, vad fan!
Men du får ta den andra vägen. Eller? Jag fastnar. Jag fastnar i kostymen. Men hallå, eller? Ah! Lucky stuff. Ja, det är. Men jag fastnar i lådan. Ja. Gud, han är trött. Ja, han är jättetrött. Hello, daddy. Up. Morning, daddy. Jäklar, vilka kriter. Jag ska bara leka lite med er ett tag. La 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 la. Morning, daddy. Morning, daddy. Det här var en bra tavla. Åh, det måste vara typ din pappa eller någonting kanske. Fan, ser du, jag bara snurrar. Yeah. Så kallad awesome. Wow! Akta så inte slår dina barn då. Yeah. Yeah! Du, pappa. Ja, det är mycket. Jag ska in i köket här, ja. Då tar vi min speciella gång här. Yeah! Oh, man kan. Och så ligger någonting frätande där på. Ja, just det. Gammal... Your mustache is getting long again. Nej, man får inte klippa min mustasch. Nej. Vi ska ha kaffe, så då antar jag att då ska vi köra in den där. Där i. Ska du ha vatten i den, eller? Oj! Du måste ha kaffe där. Ja, där uppe var det kaffe, ja. Kom igen, Lina. So I was stargazing last night. Fel. Nej, foten. Där! Nu häller vi ner det här. Lägg upp. Där! Är det klart nu? Åh, vad gott! Bring milk ska vi göra, ja. I kylskåpet kanske. Mm. Eller vart har du din mjölk? Jag har den i kylskåpet. Mm. Tror jag. Jag sushi! Har ju aldrig bott någonstans. Men är det Mountain Dew? Nej, öl. Ah, öl! Det var sånt. Nej, men är det verkligen sushi som ligger inne? Det är liksom egna kusiner typ. Ja, vi kan titta. Ja, det var sushi. Gott. Han gillar sushi till mig. Sushi. Ja, hon sa det att du måste köpa mer sushi. Nej, för du äter så mycket. Häll upp det. Ja. Ah. Det rinner ju hela tiden, den kan ju inte... Nej, just det. Vi får ta ett glas någonstans då. You know Sherry from the book club? Ska vi ta en mugg här eller? Jag vet. And nobody was getting married. Var snäll mot din fru. Did you read my latest article? I got an interview with the mayor. Ja, eller så har hon ett glas redan här ute. Ja, det kanske hon har. Du är så jäkla trött alltså. Nej, men jag kommer inte ens in. Så. Har du fastnat igen? Nej, det är lugnt. Jag fixar det här, ser du. Men oj, inte slå dina barn. Nej, men hon är liten. Det är som att du skulle slå dina råttor. Det gör jag inte. Så. Vad? Vad kommer till bordet? Mjölk överallt! Kan man lägga mjölken i klockan? Då. Det finns fler rum, men det kanske inte går igenom dem. Tuff. Nej, just det. Vi ska prova. Jag gick aldrig in här när jag spelade sist. Aj! Aj! Logiskt att du handtagen går sönder om du inte kan gå in i... Men hallå? Jag var så väntad! Ja! Vad sa hon? You knocked that shelf over again? Nej. Ja, fin på slinet! Till de pengar! Till de pengar! Aj! Du, gå och ta en munk. Det vill jag se om du kan göra. Absolut, i köket eller? Eller han kan ju säkert inte äta. Ja, det låg ju munkar där. Ja, det vill jag ha. Njam! Yeah. Ja. Oh. Drink some coffee. Eller? Grilla munk! Ja. Jag vet inte. Jag ska... dricka kaffe i alla fall. Number one, dude. I made your coffee just the way you like it. Drick då! Åh, vad gott det var! Aj! Oj, kolla vad spisen. Den kanske inte är någonting. En banan? En fisk? Nej, ja, det är en fisk. Det var säkert den som var på bröllopet. Ja, det måste det vara, ja. Såklart. Lägger den här i vattnet här, tänkte jag. Jag älskar när han låter så. Bra, bra! Där!
kan den ligga och bada där. Ja, nu ska vi grilla burgare tydligen här. Mm, precis efter frukosten också. Ja, ja, för fan. Oh, snygg grill och sånt. Ja, den är så cool. Nu. Men hör du. Ja, han låter. Jag tänkte bara du har bara. Är klar nu? Men det är jättevarm. Man behöver bara grilla en sida, det är ju svinbra. Ja. Så. Se om man kan ta ketchup på den sen. Ja, just det. Vi kan grilla de här först. Ja. Nej! Yeah! Like a boss! Det ser ut som det är mask på den. Ja. Åh, oh, snyggt! Det gick i alla fall. 360 stick hamburger style. Ja! Nej. Vadå, får inte du någon mat eller? Ska han ligga där? Ja. Nej, jag är vegetarian. Ja, det är. Men hörru. Din gamla fisk. Så ja. Ja, nu kör vi ketchup. Du vill ha ketchup. Hallå min son, vill du ha lite ketchup på din hamburgare? Jag kramar min son bara. Är det något fel på det? Lugn son. Jag kramar min pojkvän. Ja, det gör du. Why do you say that, dear? If I could fly, I would just fly to the moon and live there. Weed the garden. Jag vet någon som vill weed the garden. Snoop Dogg. Ja, just det. Jag skulle säga med tog på mig. Ska klippa gräset här. Ja, det är lite för mycket bollar tycker jag. Men vad fan? Handtaget tror jag. Ja, ah, just det. Där ja. Så ja. Jag min 360 lawnmower style. Nej, det är gott helvete där. Men jag kan gå så här kanske. Jag kan släpa den efter mig. Så ja, just det. Fan, jag är ju. Vi måste skaffa en baksida. Ja, så vi kan göra så här. Du ser hur bra jag skulle vara på det. Nej. Nej, jag vill inte. Inte flowers. Vad du sa. Du, där. Oh. Oh. Ja! Kom igen! Kom igen också där. Där ja! Men måste jag verkligen köra? Blommorna! Måste köra alla gräsfläckar alltså. Ja, det är typ så. Ja, men det är lugnt. Jag fixar det här. Det är en kvar. Yeah. Det kanske är ganska tydligt, men varför vet ingen i familjen om att han är en bläckfisk liksom? Mm, det borde ju speciellt mamma veta eftersom de har två barn tillsammans. Ja, eller hur? Ta tomten där borta. Weed the garden. Ja, jag kan ta tomten. Den blir fin. Oh! Nej. Tomten! Jag tänkte bara, åh, det låg någonting under. Hur tror du det? Mm. En slips! Det ligger något sånt där på taket också. Eller var det bara jag? På skjulet? Mm. Eller typ en dartpil eller någonting. Ha. Ja, det är en slips! Åh, oh, shit. Då får man typ klättra upp här kanske. Här var god alltså. Awesome. Fast här kan vi inte hoppa. Nej, man kan såhär. Oh, yeah! Oj! Nej. Ja, det är så svårt det här. Nu då. Tror på dig. Du har tagit staketet då. Ja, kanske. Man kan klättra på de här små. Nej. Ja, det är inte det lättaste ska jag säga att styra en bläckfisk i dagens samhälle. Nej, men vad? Nej, jag skiter. Jag skulle vilja ha den faktiskt. Kan jag klippa? Annars om det tar för lång tid, menar jag. Ja, det kan man alltid göra.
Ska vi pausa hunden? Ja, om du vill det kan vi göra så. Ja, gör det. Paus. Så. Okej. Okej. Nej. Nej, fel. Där. Oj! Ja! Så jävla pro! Då sätter vi igång igen. 3-3. Jag visste inte att det fanns något sådant. Nej, inte jag heller. Jag har tänkt på det i alla fall. Weed the garden. Jag ska alltså... Ja. Va? Blommorna. Ja, jag ska vattna dem va? Nej, det står ju att du... Alltså, du ska ta bort dem där, det är ogräs. Ja! Jag lägger dem liksom tillbaka i trädgården. Ja. Akta blommorna. Vilka blommor? Yeah. Till dig min älskling. Till dig. Grillar den. Ja, ska steka. Ja. Nej. Det var en andra armen där du liksom. Nej, det gick att steka. Länge. Det är jag som steks. Kalla Mari. Chop som firewood. Ah, ja. Woo. Så då som hände. Va? Jag choppar från sidan liksom. Jag bara. Jag bara. Kan man liksom ta den från sidan så bara. Ja, men varför inte? Svinbra. Så och så. Ja! Är det klart då? Oj. Nej, det är en klart ligger där. Det var en böld där. Det var en fisk. Det var en fisk. Det var en fisk. Fint det blev. Mm. Oj! Oh, nej, inga ägg där inne, nej. Det är lugnt. Rapa. Men, hörru. Ställ dig upp. Nu hör jag. Yeah! Åh, nej! Nej! Ja, jag ska slå in dem här. Jag ska typ ta dem och... Men du håller ju fast. Så. Second gnome! Stopp det, chef. Honey, what's going on over there? Ja, han lagar staketet där. Ja. Anyway, I have a surprise for the whole family. Skulle du veta ifall jag var en bläckfisk? Eftersom inte. De inte vet så. Nej. Eller, va? Det känns som jag borde veta. Ja. Brukar lukta fisk om händerna? Nej. Det var bra. Du är inte en bläckfisk. Nej, du är inte en bläckfisk. Kanske är någonting annat, typ en grävling. Det, vi har ju en liten grävling där borta. Kanske är du en utomjording? Ja, det har jag hört. Att jag. We need so much cereal. Then it's settled. We're all going to the grocery store. Så snygga bilar alltså, och snygga kläder. Ja, det är helt perfekt. Det är ju 50-talet. Och snygg, hon hade liksom styrde bilen bak där med jag vet inte fan. Det är som gled. Det är jättebra låt. Nu ska vi handla! Ja! Lalalalalala! Vi ska hitta en... Segway! Ja. Mycket viktigt. Segway. Ligger det blod där? Oh, hell yeah! Får du... Kan du inte... Jag ska... Nej! Kan du backa? Ja, jag funderar på det, hur man styr den här. Man måste ju stå på den i alla fall. På sätt. Om jag går av den då så kan vi se om man går på igen. Nej. Inte. Du måste ju ha bena på den. Ja, just det. Ja, det där räknas väl. Nej, men hallå. Ja, men nu körde han fram i alla fall. Like a boss! Du får inte ha några fötter på marken, tror jag inte. Nej. Yeah. Va? Jag hängde den där uppe, det går bra va? Ja. Och sen, nej. Där, och sen... Så. Och den, kom igen! Nu!
Yeah. Yeah. Då drar vi! Oj, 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 kolla vad du kör! Och du hör mig. Nej, du kan inte backa. Det går bra. Jag kommer igenom snart här. Nu. Det går bra. Oh, kungen av Segway. Åh, oh, herregud. Pizzan. Ja. Var kan den vara? Den är ju där. Ja. Ja, just det. De fungerar ju inte, dörrarna med. Så vi får ta en helt annan väg här, helt enkelt. Nej, hon snodde din Segway. Nej, det gills inte. Hon får inte åka på den. Det är ingen som liksom vill ha fryspizza, eller det är bara jag som är jättehungrig på den. Du offrar liksom ditt liv. Typ. Ja. Jaha, man ska under här kanske. Just det är grejer i vägen, ja. Såklart. Wow! Jag fick den! Yay! Mm. Favoritpizza? Vad minne? Mm. Mm, David, vilken är min favoritpizza? Gör inte så mot mig! Nej, jag vet inte om jag har någon. Jag gillar ju du gillar ägg och bacon? Ja. Det fanns ju någonting, La Mafia. Ja, precis, La Mafia. Som är ägg och bacon i sig. Och sen så gillar jag ju Black and White när det är BNS och... Ooh. Ja. Det är nice. Och sen kebab. Kebabsaus. Och pommes? Nej, jag brukar inte ta det. Nej. Men det är gott. Ja, det är jättefint. Vi ska hitta... Mintcraft. Mintcraft? Build a world of flavor. Ta creeperhuvudet här då. Nej, det sprängs! Gör det verkligen? Vart är han? Den här tror försvann. Vad är din favoritpizza? Jag gillar kebabpizza med pommes frites och blandad sås. Maybe for a big party? So that's ah, fast den vill vi inte ha nu. Eller vi kan ta den. Ja, men det är den du ska ha nu, eller? Ja. Du står att du ska ha någon mango sola. Okej. Men det är den. Ta vi den? Ja. Sist jag körde så var den här i mitten. Ja, visst var den där. Men upp det. Nej, ditt lilla bläckfiskklas. Nej, det var en som gick sönder där nere. Ja. Ta den. Mango rögel. Rögel. Hur står du egentligen? Han kan flyga. Chokladmjölk, det är här borta va? Ja, det vet jag inte. Ska vi bara hitta. Jag tror det var här uppe. Jag blinkar bakom där. Ja. Men hör du? Varför? Ja. Det är Minecraft där jag är. Det är så söt här. Ja, det är inte söt. Bla. Där. Nej. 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 Ja. Tack, älskling. Jag. Vad säger hunden? 3 minuter. I drink so much milk, I think I'm... cereal är ju flingor, vilket vi också skulle köpt idag, som vi glömde bort, tyvärr. Jag ska påminna mig. Ja. Flings. Glasögon, kan du prova att ta på dig glasögon? Ja. Och nej, hon tar den sista... Bug. Hon tog den sista... Ha! Nej, det är fel. Ha! Ta dem då. Hon kanske inte får titta. Eller, nej. Nej, hon får inte titta, David. Jaha. Nu. Vad fan? Jag bara står och plockar hans grejer och bara går iväg. Ja, det är klart man gör. La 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 la. Va? Glasögon? Ja, jag tänkte om du kan ha på dig dem. Okej. Okay. Ja, absolut. Ja, där swag glasögon. I hear they promote robot violence. Du måste ju kunna. Kom igen. Ja. Nej. Ah! Ja, du kunde. Haha. Åh, herregud. Sälj swag. Jag är bäst på Octobad. Alltså. Ja. Nu är det någon som har lagt bananer över hela... Mm.
Ja, det händer ju varje dag. Ja. Typ. Vi ska hitta det perfekta äpplet här borta. Nej, men fof! Vad helv är det? Jäklar vad du bara kör. Den! Nej, jo. Den! Ja, fin det var. Ja, gult. Jag gillar röda äpplen. Men gula är... De är väl lite mogna, va? Eller? Finns det olika färger till allt? Vad gör du? Är det full nu igen? Sushi, var det här bak eller här? Är det det? Nej. In the back. Ja, just det, det var ju här bak var någon sorts. Men hör du. Gamla. Brown. Brown. Fastnar överallt. Här va. Mm. Pling. Come through doors for sample. Come through doors for sample. Nu vet ju jag vad som händer här. Ja, men. Jag kommer låta överraska den då. Ja, gärna. Åh oh, nej! Vad ful han är! Go, man! Go! Nej, va? Direkt. Nej, men inte ledsen. Så. Vi försöker igen. I nästa avsnitt. Åh oh, nej! Hund. Snosar du hunden? Nej, stoppa stoppa. Jaha! Ja, men då får jag tacka för att ni tittar på den här videon. Kolla klockan 5 i eftermiddag, för då kommer Softies video upp där han spelar ett jättefint och galet spel. Men tills dess får ni gärna gilla den här videon och gärna prenumerera ifall ni är nya. Så kommer det mer utav den här varan på söndagar. Nu har vi spelat väldigt mycket Titanfall och så. Mycket skjutande, så att vi tänkte... jag fick en idé i morse bara, att vi kör single player Sunday och då får det bli som det blir! Då gör vi varsin video, för att det har vi aldrig gjort förut, så då kan vi testa hur det är. Så det är ett experiment helt enkelt. Ja, och kan ju spoila när det gäller Softies att det är väldigt roligt. Oh! Så det funkar lika bra. Absolut! Jag har sett videon och den är mycket bra, så det kan ni se fram emot. Den är nog mycket bättre än vad jag gör här. Så jag gillar verkligen att du kan ha glasögonen. Alltså. Ja, kan du prova de andra, eller kanske inte går om du har dem? Ja, vi ska prova swag här. Nej. Kan du inte ta tag i dem du redan har på huvudet? Ja, jag funderar. Nej. Ah, ja. Imorgon i alla fall är det måndag och då blir det ju Starbound som vanligt. Lägg dig hans korg. Så det... Varsågod. Nej! Jag ska ta hans korg. Så det får du gärna kolla in med mig och Softies. Då blir det en vanlig Starbound-video där vi spelar två stycken samtidigt. Ja, då är det inte så mycket mer. Hej då!